Förhör med tilltalad inspelning 2. Mm. Varsågod, måste eller särskilda företrädaren, kompletterande fråga. Jo, Ronald, jag tänkte den här helgen, du berättade ju att ni hade varit i Storuman. Ja. Jag förstår det som att ni hade haft en ganska bra helg. Ja, det hade du. Ja. Men du kände ändå att du var lite, du mådde dåligt. Och jag tror att du sa mer åt det depressiva hållet. Ja. Var du arg någonting under den helgen? Nej. Ingenting som Melvin eller Theo skulle ha uppfattat? Nej. För jag tänker att Theo beskriver ju också din sjukdom som att du blir väldigt arg. Så man får intrycket av att han har sett dig arg tidigare. Ja, men det kan han väl ha gjort. Han kan ha ju sett mig arg. Men det är ingen annan sagt till mig i alla fall. Att han relaterar det till din sjukdom. Pappa har en sjukdom som sitter kvar. Han blir väldigt arg. Och så sa han ju på film. Jo. Jag tänker, den här frågan som jag ställde tidigare. Tror du att barnen eller Theo, har de sett din sjukdoms... ditt mående, så att säga? Theo, han är så jävla skärpt, så han såg säkert att farsan var sjuk på måndag morgon. Mm, men jag tänker, du beskriver helgen som en lugn och fin helg. Och du kan inte dra dig till minnes att du har varit arg. Så vad tänker du att han relaterar till när han säger att pappa blir väldigt arg? Nej, jag vet inte vad han relaterar till faktiskt. Mm. Kan det vara så att han har sett dig arg tidigare? Då kan han ha sett mig arg. Jag kan ha visst och gjort. Tack, då har jag inga ytterligare. Mm. Ska vi se om advokat Stenman vill ställa några frågor? Jag hade någon fråga. Det här, du möter ju Rickard då? Ja. Den här rösten du pratar om, spelar det in liksom i den situationen? Var det rösten som bestämde vad du skulle säga till Rickard? Ja, men det var någon, det skedde bara som med affektutlopp det där. Ja. Ja. Jag var... Jag tror mun pratade ganska fort en sån där gång. Ja. Ja. Hur menar du då att du... Förklara för mig då som inte var där då. Ja, men då Rickard pratade med mig så jag svarade väl jävligt fort tillbaks. Jag är snabbt i affektläge om jag säger så. När Rickard kommer dit, vet du då att Theo har pratat med Rickard? Det vet ju inte jag, men jag vet ju att Theo for ut genom ytterdörren. Ja, att de har pratat ihop visste ju inte jag. Ja. Bara sista frågan då. Varför tror du att Rickard gick? Det fan är jävligt snäll och omtänksam. Varför gick han därifrån? Jag var rädd för honom. Ja, tack. Advokat Schumko. Jo. Jag har fått mycket frågor nu. Ja. Mm. Hur känns det? Ja, känns väl hyfsat. Mm. Okay. Du, jag vill ju ställa frågor om de här rösterna och jag vill ställa frågor om din sjukdom den här natten och vad som händer i ditt huvud. Men det väntar jag med till imorgon, så jag har inga frågor. Tack. Till personalen menar du då? Ja, eller? Ja. Precis. Mm. Då betyder det att förhöret är avslutat. Stänger vi av inspelningen. Förhör med vittne. Så lämnar jag ordet till åklagaren. Varsågod. Ja, tack. Ja, du är gift med Rickard Åberg. Ja. Var bor ni någonstans? I Blåviksjön. Ja. Och den tilltalade målet är ju Ronald Sandström. Kan du berätta hur du känner honom? Ja, men jag har ju känt han sen 96 och vi har ju flyttat ut till Blåviksjön 2002 och han har ju, vi har ju träffats och han har ju hjälpt oss med hus innan vi flyttade dit. Jag har ju även jobbat
Vi har mötts på mitt arbete då han har varit där, så att jag känner ju. Och barnen Theo och Melvin, hur känner du dem? Ja, alltså vi har ju, man har ju sett dem, men vi har inte varit så involverade i dem. Nej. Utan det har ju varit när man har träffat, så han har kommit förbi. Innan den här dagen som du ska berätta om strax den 18 oktober, visste du då någonting om Ronas psykiska mående? Jo, det visste jag. Och berätta vad du vet. Ja, men det har han ju varit öppen med att berätta när han har mått dåligt. Och, så att det har vi ju förstått. Är det något särskilt som han berättat för dig då om sitt dåliga mående? Nej, inte, utan det har ju rent. Nej. Har han berättat om att han har tagit medicin? Jo, men det har han berättat. Mm. Och berättade han varför han tog den medicinen? Ja, det kan jag inte svara på. Nej. Den här dagen då, 18 oktober, kan du berätta vad du var med om då? Ja, men vi skulle ju fara till Umeå, så vi hade ju stigit upp ganska tidigt. Och ja, men tvätta håret, koka kaffe, och Rickard for ut med hunden. Och 7:15 går ju skolbussen, så jag stod och tittade i fönstret, och sen tog över ett litet tag, då hör jag ett ljud, alltså ett jättekonstigt ljud. Det var som ett djuriskt, det var inte ett gråt, utan det var som, ja, jag kan inte beskriva det. Jag tänkte, men vad är det som låter, det hund? För då hörde jag ju Rickard komma tillbaka med hunden. Jag tänkte, är det hund som har blivit något fel? Och in kom då Rickard och hunden och Theo. Först såg jag ju inte riktigt, men första anblicken på honom, då tänkte jag, men herregud, han har blivit kört över av en buss. Eller alltså, det jag satt sett bussen just före, så tänkte jag, men någon har kört på honom. För det rann ju blod i ansiktet, han var ju blodig på händerna, och så skakade han ju, och han, jag och Rickard sa, han säger att pappa har slagit honom med ett järnrör i huvudet. Och han gick som inte att få fram något mer, men jag kunde, genom att han är 8 år och vi har ju inte haft så nära, jag kunde ju bara gå fram till honom, utan jag bara sa, men får jag hålla? Och jag visste inte vad jag skulle göra med honom, för han var ju, såg ju så hemskt ut. Ja, så jag gick och satt mig på en stol, och han kom och satt sig i knä. Och han slog fast benen som runt stolsben och mina ben, så jag satt som fast. Och så kramade jag om honom, och Rickard for och hämtade en filt, för hela han vibrerade ju, så att hjärtslagen var ju. Och han var ju livrädd, och det enda han sa, låst dörren, han får inte komma. Och så fort, vi fattade ju inte heller något, utan vi var ju som, vad ska jag säga, man, det var ju blodlukt, och det var, ja, men det var, allting var ju så kaotiskt, så man, det gick ju bara runt i huvudet, man tänkte, vad är det som har hänt, va? Och Rickard, vi tittade ju på varandra, för vi kunde ju inte säga någonting heller, genom att han var ju så rädd. Så att hur det nu var, så for ju Rickard, och jag och han blev ensam. Och han hade med sig också en leksak, någon liten sån här som han tappade ner. Och den ska han absolut, han satt på och kramade den där, och så hade han ju kepsen på, så jag kunde som inte bedöma hur det såg ut någonting, utan, och, ja, men han var fruktansvärt rädd. Han, det var det enda han sa, han får inte komma. Och, ja, men jag sa, vi har låst dörren, du behöver inte vara rädd. Och när då Rickard kom tillbaks efter han har varit i och kolla läget, då började han ju på ringa, men han gick ju ut, för att vi upplevde att så fort vi pratade, då sa han, prata inte.
han ville ha tyst, prata inte. Så vi sa ingenting, utan vi bara, jag såg ju i ögonen på Rickard att det var inte bra. Visste ju inte något mer. För under tiden Rickard hade varit borta, då hade, alltså jag känt mig så otillräcklig. För jag har ju inte så nära relation, så jag sa vi kanske ska försöka ringa till farmor om hon kunde komma och ta hand om man kanske. Ja, sen hon är ju där. Ja, men då förstod jag ju att då var det ju så, när jag såg blicken på Rickard förstod jag ju att det var inte bra. Och sen tiden stod som stilla, men han släppte inte och jag höll om honom allt vad jag kunde och fick inte röra han eller, utan jag satt ju så här med honom. Och sen började det ju på hända då att, eller ja, men det började ju på rulla på och då kom ju Rickard med telefon och sa att de vill prata med dig. Och då var det någon polis och så var det en kvinna som var sjukvårdskunnig och hon hade en sån röst att det skar och då sa hon, du, hur håller du pojken? Ja, så han sitter mycket, du måste lägga ner han, du måste lägga han. Ja, men jag sa, han släppte mig ju inte, utan han hade ju klamrat sig fast. Att hur det var så la jag ner en så här, så jag satt och höll hans huvud var ner. Men kepsen, ta av kepsen så vi får se. Nej, men så här, vi får inte röra han. Och Rickard la upp benen på köksbordet. Och så satt vi. Och en polis pratade med han. Jag minns inte vad han hette, han var någon polisman. Och fråga hur det var. Och han svarar ju bra. Han svarar ju ja, lugnt. Och sen blev det ju så att då började det ju på komma. Då kom ju två ambulans in. Och hon kom ju fram och då satt vi upp han för hon tog puls på han och han sa du behöver inte ta puls, för hon satt en sån pulsmätare på fingret. Han sa du kan bara känna här, sa han. Och hon frågade om han åt medicin och han svarade. Och jag upplevde som att han blev lugnare när han såg att de var där. Och likadant då, i och med det då ska vi ju få tag i någon anhörig. Och vi började på ringa. Jag visste ju vars Mikaela jobbade. Så de försökte ringa dit. Vi hade ju inget telefonnummer. Och vi försökte som alla att komma på med namnen och vem som är, ja, det är ju svårt, man blir hamnar som i ett konstigt läge. Och medan de är och vi håller på att ringa och det där, då får de ju ett larm att de måste lämna platsen. Alltså då vart det fullt pådrag. Men då visste ju, vad heter Theo, att polisen var där och det. Så jag hade ju, han är ju ganska stor ändå. Det vart ju en konstig ställning. Jag sa, men kanske att du kan lägga det på kökssoffan. Jo, men då var han som trygg. Så då la han sig på kökssoffan och så hedde jag ju på han filten. Och sen, jag minns inte vad, jag har de här telefon, eller 858 tror jag var, och då ringde telefon och jag var ju som, så jag svarade, då var det ju Mikaela som ring. Och då säger hon, ja hej, du är ju hemma nu, för jag har ju gått i pension så jag har ju varit hemma nu. Har du sett, de ring från dagis och skolan och pojkarna har inte kommit. Och då, jag visste inte vad jag skulle säga. Jag har Theo på soffan här. Och då hörde han att det var mamma, så då började han ju på grina. Och så jag vill prata med mamma. Ja, men så hon, det passar inte nu. Utan, hur går Melvin, vet du någonting om Melvin? Nej, så jag vet ingenting. Jag sa, du får prata med Rickard. Så jag gav Rickard telefon när han gick ut på bron. För att vi upplevde som att vi kunde inte prata med varandra i och med att han var i köket här. Så att,
Det var som, sen blev det som lugnt och sen kom ju polisen och vi blev ju förhörd. Det kom en omgång till ambulans som tog hand om pojken. Mm. Och sen blev vi ju förhörd. När berättar Rickard för dig eller berättar han för dig vad han var med om när han åkte till huset? Nej, men alltså inte under den här tiden, utan det blev ju som efter när polisen kom och de började på förhöra och det där, och vi hade som inte riktigt uppfattning om att vad det var. Och när Rickard berättade för dig, vad berättar han då? Ja, men han berättar ju att han hade blivit hotad. Och vad sa han om det? Vad hade hänt honom? Ja, att han hade ju gått in och då hade ju Ronald kommit ner från trappen och haft ett vapen. Och han sa, jag sa ingenting, han såg att det var något fel så han backade ju bara. Och så det var vad han sa. Ja. Och när ni ringde 112, var det du eller Rickard som ringde? Nej, men jag ringde ingenting. Nej. Jag pratade bara med polis och sjuksköterska. Och var det när han kom tillbaka från huset som ni ringde till polisen? Eller som ja, ringde? Det var väl under när han kom tillbaka. Jag vet inte något mer, men det var ju då. Sa Theo även till dig vad pappa hade slagit honom med? Jo, men först sa han ju ett järnrum, men sen när han satt där, då sa han det var en kofot. För det var som att han grubblade, han gnuggade ju den där lilla... Jag vet inte vad det var för något, men han var ju blodig på händerna. Han var ju, ja, jag kan inte, jag vet inte. Mm. Tack, då har inte jag några fler frågor till dig. Mm. Ingen fråga, tack. Nej. Särskilda företrädare, någon fråga? Ingen fråga. Nej, tack. Försvaret? Ja, tack. Du sa att du har känt Ronald länge. Mm. Före den här händelsen, hur skulle du beskriva honom som person? Ja, men han har alltid varit glad och hjälpsam. När vi har haft något problem då har vi ju ringt och han har kommit. Mm. Jag har bara upplevt... Han har ju kommit förbi någon gång, då har han ju haft barna och sommaren har träffat barna. Ja. Och ja, jag har alltid glad och... Ja. Och när han har kommit förbi med barnen då, hur har det varit då? Ja, man har ju varit, det här är ju inte några långa stunder, utan här har ju bara varit ut på gården när han har stannat till när de är och cykla, eller han vinkar alltid och ja. Jag har inte upplevt någonting, jag har inte förstått någonting. Hur har du upplevt honom när han varit med barnen? Ja, han har varit bra och jag... Sista bilden jag har, det måste jag ha varit på lördagen innan det här hände, så hörde jag var ett tjovande och kimmande. När jag tittade och cyklade och så hade han bägge pojkarna i, och de satt och vinkade och skrattade och pratade. Och här måste jag ha varit på lördagen. Så att jag har som inte någon uppfattning om. Mm. Utan jag tycker att det var det. Okay. Ja, det är nöjd så. Tack. Mm. Då betyder det att förhöret är avslutat. Ja. Förhör med vittne. Varsågod, åklagaren. Ja, tack. Ja, det gäller ju en händelse som inträffar den 18 oktober i år. Och du arbetar som polis, vet jag ju, vid det här tillfället. Vad var dina arbetsuppgifter den här dagen? Den här morgonen då. Så... hade jag en plan att jag skulle på ett eget uppdrag, så att jag satt en egen bil. Jag hade ju planerna för att åka på det andra tjänstärendet när jag hörde mina kollegor bli beordrade till Vormsele. Att en pojke har kommit till en granne, att han har blivit slagen. Ja.
senare då så under när det kommer mer rapporter så hör jag, jag börjar få en magkänsla att det står inte, att det kan vara allvarligt det här, så att då väljer jag att ta rygg på mina kollegor. De har ju blivit beordrade till fel adress då, så att när vi kommer till Blåviksjön då så kommer vi i princip samtidigt dit. Ja, det har kommit in fler rapporter då på vägen dit, så att säga, att det, den här grannen då har blivit hotad. Och vi bestämmer att vi ska stanna vid den här grannens hus som en brytpunkt. Vilket vi gör för att få en sista lägesbild. Ja, vi får ju höra att ingenting har liksom förändrats där, just där och då. Så vi åker vidare fram då till den här adressen. Och det är, då är det jag och två andra kollegor då. Så vi är tre som kommer först då. Ja, när vi kommer fram där till det här huset så... ja, det är som lugnt och stilla. Det är, vi ser inga rörelser. Ja, vi går ut, närmar oss huset. Jag bevakar entrédörren. Jag ser att ett fristående garage, en garagedörr står öppen. Sen kollega, han kontrollerar den änden och min andra kollega, han går runt huset utanför då på, för att se om vi kan se någon rörelse där. Vilket vi inte gör då, så att då avancerar vi som framåt dörren. Jag tittar och känner på dörren, ser att den är öppen. Så jag öppnar dörren och mina kollegor och de avancerar som in i huset. Då med, så snabbt som det går, men med försiktighet. Det är när man öppnar dörren där så är det en källare ner till, så jag bevakar den källaren medan mina två kollegor går längre in i huset då och börjar söka av. Jag ser att de markerar att det är någon, jag gissar det, att de markerar att det är någon person då som visar sig vara köket då. Och jag avancerar också in då längre in i huset. Och jag kan då se när jag tittar in mot köket då att det sitter en människa med ryggen som mot mig då, lutar mot en köksgrupp. Och i det skedet så kommer ytterligare en polispatrull. Det har inte gått så många, kanske en halv minut. Kommer det som inspringades. Ja, de får uppdrag att springa upp på andra vinden. Eller på vinden, för det är ytterligare en våning i det här huset. Då. Och mina kollegor som jag kom med först, de rör sig inåt mot köket då. Och då, ja, det jag ser då när jag kommer in, så jag ser den människan, det är att det, ja, den sitter ju i en blodpöl kan man säga. Och jag ser att det är blodigt runt huvudet. Det är någonting virat runt huvudet, om det är en sjal eller en halsduk. ja, det konstateras att det är ju den här farmor då, som den äldre kvinnan som sitter i köket där. Ja, jag hör att det blir tumult uppe på en våning upp.
Och är det, ja, då springer jag ju upp för trappan där. Och när jag kommer upp då ser jag ju då att mina kollegor har övermannat och håller på. Ja, man ser Ronald som ligger på magen och mina kollegor som håller på och sätter på han handklovar ovanför trappen då när man kommer upp där. Och rakt fram då, när man kommer upp för trappan och rakt fram, så är det ett litet sovrum. Och där kan jag se också att det ligger ett barn i en stor blodpöl. Ja, det blir under några sekunder så blir det ju som en halt, eller ska jag säga en paus, och jag har mitt fokus mot det här barnet och ja, jag tror att barnet är dött. Det är min tanke. Ja, men med något tillfälle där, efter några sekunder, så hör jag att barnet ger ifrån sig ett ljud. Så att jag tror jag skriker åt kollegorna att få bort honom eller något sånt där. Att han, ja, och de drar ju ut honom då från andra våningen där, och jag springer som in mot sovrummet där barnet ligger. Jag noterar att det ligger en kniv på golvet alldeles innanför dörröppningen, en yxa. Och när jag sätter mig på huk där, eller på knä bredvid det här barnet, så ser jag att det ligger ytterligare en kniv uppe på en, ja, men på någon byrå eller någon sängbord där. Ja. Han är ju jätteblodig runt huvudet. Pyjamaströjan är... Ja, han är blodig på överkroppen, om man säger så. Så mitt fokus blir ju bara att försöka... Ja, jag vet att jag känner på huvudet. Jag känner det jättetrasigt. Ja, sen blir... Jag tycker han andas dåligt, så jag försöker skapa bättre luftvägar. Ja, och jag försöker leta efter skada, alltså sår som är akuta blödningar. Han blöder ju jättemycket, men det, ja, jag hoppas ni förstår vad jag menar. Och där blir jag med honom, och jag vet, jag skriker till mina kollegor som då finns en våning ner att ambulans måste hit nu. För vi vet, i det här första huset där vi har stannat till hos den här grannen, där finns ju redan en ambulans då. Och min tanke är väl att de måste omprioriteras till där vi finns då. Men jag finns hos den här pojken där, jag försöker liksom, ja, ytterligare min kollega. En av mina kollegor kommer upp igen och vi lägger. Förhör med vittne. Så lämnar jag ordet till åklagaren. Varsågod. Ja, tack. Ja, du arbetar som polis. Den 18 oktober i år så arbetar du också som polis. Ja. Och vad hade du för arbetsuppgift då? IGV, som heter ingripande verksamheten. Ja. Är det här från Lycksele som du... Från Sorsele. Sorsele. Yttre verksamhet i södra Lappland. Ja. Kan du berätta med egna ord vad du var med om den 18? Ja. Det var ett vanligt dagpass. Vi hade haft digital utsättning för hela länet. Initialt vid 7:00. Vid 7:30 ungefär så var vi på polisstationen i Sorsele, jag och kollegan Reida Ljukström. Då gick det ut ett jobb som Lyckselepatrullen blev beordrad till. Initialt var det mot Vormsele. Det sades att en pojke hade blivit slagen och sprungit till en granne.
Det sades inget mer initialt, utan de blev beordrade av Lyckselepatrullen. Det gick en liten stund, så blev vi även beordrade, och då gick man ut även med att den här grannen hade gått tillbaka och konfronterat pappan i huset. Och pappan hade då kommit med en yxa och sagt till grannen liknande att ska jag slå ihjäl dig eller ska jag hugga ihjäl dig, jag kommer inte ihåg exakt. Och då i det läget blev vi också beordrade till platsen. Så vi kör från Sorsle, vi är ju lastade och klara, åker direkt från Sorsle mot neröver. Och får ju veta senare att det blir Blåviksjön vi ska till. Det påverkar inte vi kör vår körning någonting, vi kör ju ner mot Storuman, Grupptäcksvägen mot på E12 och då mot Blåviksjön. Och vi tar ju utifrån de uppgifter vi får, och att ingen av hörs från det aktuella huset, vi vet att det är en gammal kvinna kvar och en liten pojke och pappan, så tar vi väldigt höjd att vi förstår att det är en väldigt allvarlig händelse. Det vi kallar PDV, alltså pågående dödligt våld. Så vi kör, jag kör radiobilen så fort jag kan och någonsin har kört i min tjänst till Blåviksjön. Vi får ju höra via radion då att Lyckselpatrullen, som är två bilar, har anlänt. Och det är strax innan vi kommer till platsen. När vi kommer dit så ser vi de övriga polisbilarna stå på andra sidan vägen. Ingen polis är utanför huset, men ytterdörren är öppen. Vi stannar just utanför huset och springer ut. Och i efterhand fick vi veta att vi kanske var 30 sekunder, en minut efter den andra patrullen in i huset. Vi går bara rakt in i huset. En liten hall, en trapp till höger som går upp till övervåningen, som är som delad upp. Och mina kollegor, tre då från Lycksele, står i hallen, riktar sin uppmärksamhet mot köket som är till höger. Vi förstår att de har någon där. Vi vet inte initialt vem det är, men när vi kommer in så säger de direkt ni måste ta övervåningen. Och då förstår jag att då har man inte kontroll på gärningsmannen, utan då är det någon som är där inne som, ja, något annat. Framgår ju senare att det är kvinnan som är i köket. Reidar som är först, min kollega, springer först upp i den här trappan som är delad. Man går upp en bit, sen vänder man och sen kommer upp på övervåningen. Han springer upp som upp på där trappan vänder och stannar till. Jag springer ju efter honom och kommer upp jämsides. Jag ser att han har sin uppmärksamhet i förlängningen av trappan. Kommer upp jämsides och jag ser ju en man sitta i en dörrpost som är just ovanför trappen, rakt fram på huk. Reidar stannar till, tilltalar mannen på något sätt, och jag hör att han säger något tillbaks, den här mannen, men jag vet inte vad han säger. Jag tror att han säger jag sitter här eller något liknande. Han vänder sig lite grann och tittar mot oss som kommer upp i trappen. Jag ser att han inte har någonting i händerna. Varvid jag fortsätter min rörelse förbi Reidar och springer upp. Jag har mitt vapen i min hand i det läget. Men jag hölstrar, springer upp för trappen. När jag kommer så gott som längst upp i trappen så kan jag se över mannen som sitter på huk in i rummet. Och då kan jag se att det ligger ett mindre barn i en stor blodpöl med krossskador i huvudet och relativt större delen av kroppen eller överkroppen täckt med blod. Barnet ligger på mage, huvudet åt sidan och är helt stilla, helt rör sig ingenting. I den här situationen så är jag så nära den misstänkte så att jag fortsätter bara min rörelse, går på honom. Jag kommer ihåg att jag säger nej. Bara av en reaktion. Jag sliter ut honom ut ur det här rummet eller dörrposten där han sitter, ner på golvet på den platå som är just utanför rummet. Reidar, min kollega, kommer upp samtidigt som upp. Jag bänder upp armarna på eller den misstänkte och belägger med handfängsel. Samtidigt så skriker jag ju till de andra kollegorna som är på nederplan att jag ropar dött barn, ambulans. Jag vet inte varför jag säger det, men jag trodde att barnet var dött i det läget. Jag bryter upp armarna bakom ryggen på den misstänkte och belägger med handfängsel. Och drar honom mer eller mindre ner för trappen för att få utrymme att vi ska kunna gå in och hjälpa barnet. I samband med det hör jag att någon Lyckselkollega kom upp bakom mig. Jag hör inte riktigt vad han säger, men
Hur som helst, jag vet sen att det är Claes. Drar ner gärningsmannen från rummet, ner i trappen, får upp honom på benen, snabbt ut till polisbilen. Sätter honom i baksätet. Reida blir sittande med honom. Jag öppnar bagaget, tar ut sjukvårdsväskor som vi har då och springer tillbaks in i huset. Då har ju även Göran som är från Lycksele anslutit till mig, så jag vet att det är mamman eller en äldre kvinna som är i köket. Men jag springer direkt upp till Claes som sitter bredvid pojken i det här läget. Och då han börjar och vi hjälps åt lite grann att vrida upp honom försiktigt på sida. Och jag hör ju då att han rostlar och han gnäller och gnyrör sig lite grann, så att jag förstår ändå att han är vid liv. Lägger upp honom på sida och sen lite på ryggen då. Att vi har svårt att se vad vi kan göra i den situationen, men jag drar ut en sån här snögg som det heter, som ett mjukt, elastiskt, självhäftande förband som är försiktigt lindar kring huvudet. Under tiden har ju övriga kollegor försökt få dit på ambulans. Av olika anledningar så dröjer det lite grann. De hör inte när vi ropar och gör dem får åka och hämta ambulansen. Under den här hela situationen, eller egentligen när jag griper mannen, så ser jag att det ligger en yxa bredvid honom på höger sida på golvet. Sen när jag jobbar med pojken så ser jag även att en kniv ligger där, en liten kofot eller ett bräckjärn. Jag hjälper till med pojken. Kras blir kvar. Vi lägger upp honom på ett torrt täcke som jag drar ner från sängen. Eller jag låg där i fall. Bre om honom lite, för han är ju blöt i blod. Blodpölen är stor, den är flyktig som jag upplever, inte rörd så mycket förrän vi kommer dit. Sen blir det lite standard ett tag. Jag går in till kvinnan i köket. Claes är kvar med barnet, pojken. I köket så sitter ju då en kvinna. Det är första gången jag ser henne då. Sitter på golvet. Det är mycket blod på golvet. Det är mycket kräkningar. Jag ser att hon har en kraftig krossskada eller skada vänster sida av huvudet. Hon har uppspärrade ögon och hon säger upprepade gånger vad är det som har hänt. Hon andas och hon kan prata. Vi gör inte mer med henne än att vi har meddelat att vi behöver hjälp då sjukvårdsmässigt. Därefter så går jag ut till Reidar och Järni, den misstänkte, och vi tar beslut att vi lämnar. Och då kör jag från platsen. Åker nästan till hela vägen till Umeå och de möter upp och hämtar honom. Misstänkte upplever som helt lugn i situationen och i bilen. Säger egentligen ingenting spontant. Ja, någonting spontant, men ingenting som känns adekvat. Och vem är det ni griper? Ronald heter han. Det är ju pappan i familjen. Hade ni det ingångsvärdet när ni kom till platsen att det var pappan som var den misstänkte? Ja, så hade vi uppfattat det, ja. Och uppfattar du rätt som att när du ser honom så har han ingenting i händerna, vad du noterar? Vad jag noterar hade han ingenting i händerna. Tack, då har jag inga fler frågor till dig. Särskilda företrädare, någon fråga? Nej, tack. Någon fråga? Något annat målsägande beträder någon fråga? Försvaret? Nej, tack. Det betyder att förhöret är avslutat. Förhör med vittne. Så, varsågod åklagaren. Ja, tack. Ja, det här gäller ju en händelse den 18 oktober i år. Men det är riktigt att du är moster till Ronald. Ja. Och du är också syster till Dancy. Ja. Och du bor i Blåviksjön. Granne. Mm. Okej. Okay. Bor du granne mitt emot eller på ena sidan? Sidan. Ja. Och kan du berätta vad du såg eller kanske framförallt hörde den här morgonen den 18?
Ja, jag satt i sängen och drack mitt morgonkaffe. Och sen hörde jag ett skrik, eller gråt, vrål. Så att jag steg upp och tänkte, vad är det som händer? Och såg då Theo stå på garageuppfarten med en socka och en barfot. Och jag tänkte, vad händer? Nej, men då såg jag vad klockan var. Ja, de har försovit sig, tänkte jag. De är säkert ovänner nu. Och så sprang han då ner för byn i en välda fart. Ja, då tänkte jag inte mer på det, utan jag satt tillbaka med i sängen och fortsatte dricka fika. Och då på en stund då hörde jag en bil, så då steg jag upp igen. Jag tänkte, ja, nu far den ju. Sen är det här klart. Och jag såg ju en bil och jag såg en kar som jag upplevde var rånad. Det var ju lite skuggigt, men jag tänkte, nu far dem till jobbet. Men det var nog inte den person jag såg. Sen var det ingen mer. Jag får och fortsätta att fika. Men då på en stund då var det ju mycket folk runt där på gården. Med poliser och ambulans och allt sånt där. Så då förstod jag ju att de hade inte försovit sig. Utan det var något annat tråkigt som hade hänt. Mm. Och när förstod du att din syster hade varit på platsen? Ja, jag såg då de bar ut en vuxen person på en bår till ambulans eller räddningstjänst eller vad det nu var. Då förstod jag att hon var där. Ja. Du beskriver det här vrålet du hör inledningsvis. Hör du vem det är som vrålar? Ja, egentligen förstod jag ju vem det var, för jag hörde ju att det var ett typ av barn, inte en vuxen person. Och där då steg upp såg jag ju att det var han. Ja. Ja. Och du berättade att han hade bara en socka. Ja, han var barfot på en fot och en sock på den andra bara. Ja. Mm. Såg du något annat på honom då? Nej. Inte, utan, och då bedömde jag att ja, de har försovit sig och nu är de inte vänner. Det var vad jag tänkte, för klockan var ju över 7. Mm. Tidigare den här helgen, hade du då träffat Ronald? Nej, men jag hade väl bara sett han. Jag tror inte jag hade pratat med han då. Nej. Mm. Hur hade du upplevt honom den senaste tiden? Ja, men alltså, jag fattar ju noll, för han brukar ju vara in till mig var och varannan kväll och vi satt och pratade och han var glad och han var trevlig och vi pratade om allt. Allt kunde vi prata om. Var det något den senaste tiden som gjorde att hans, som du noterar i hans inställning eller någon förändring? Ja, han var väl kanske ibland lite fundersam över läget så att säga. Tyckte väl att det kanske var lite jobbigt ibland och var det något specifikt som du tänker på där? Nej, egentligen inte. Mm. Tänkte med rättens tillåtelse så tänkte jag läsa upp ett stycke i ett förhör som har hållit med dig. Det är på sidan 326 i förundersökningsprotokollet. Förlåt, sa du 226? Nej, 326. 26. Det är en uppgift om en kontakt som du har, enligt förhöret här, då haft med Ronald fredagen eller lördagen. Då ska jag bara säga att det här är ett förhör som är hållet just den 18 oktober på Byavägen 66 i köket. Mm. Och då, tack, då står det så här på sidan 326. Förhörsledaren frågar, har han sagt eller uttryckt något åt dig? Och då står det antecknat så här. I fredag och lördagskväll var han in till mig. Då blev jag konfunderad och han hade sagt att det var så här nära att jag hade vunnit. Ja, just det. Jo, det stämmer. Det stämmer. Ja. Mm.
Vad tänkte du då? Jag vet inte vad det var. Det har jag funderat på, men jag vet inte vad det var. Mm. För jag fick ingen klarhet i det. Vad tänkte du om hans psykiska hälsa då? Eller drog du någon sån slutsats där då? Nej, egentligen gjort jag väl inte det. För han funderar väl på olika saker om livet. Och bland annat var han ju lite bekymrad, vet jag ju, att om det här gevären de har tagit från han och så där vidare. Mm. Kan jag inte förstå. Visste du att han åt medicin för psykisk ohälsa? Drog någon slutsats över att han sa så här på det sättet kopplat till medicinen? Nej. Det står vidare i förhöret då. Då svarade jag, alltså du då. Mm. Vad är det du ska vinna? Det är både för- och motgångar i livet och inte säkert att vinna är det främsta du ska ha i huvudet. Ja, jo, det sa jag åt den. Mm. Sedan stod vi där och till slut åkte han. Då tänkte jag, har han slutat ta medicin eller? Jag upplevde att det inte riktigt var okej med honom. Ja, jag är ju svårt att bedöma egentligen det, men för ibland kanske han var gladare och ibland lite mer. Men jag vet ju att han åt mediciner, vet jag ju. Men... Ja. Tänkte, har du sagt så här till polisen som jag läser upp? Ja, jo då. Mm. Tack, då har ingen ytterligare fråga där. Mm. Hej Majdi. Hej. Jag har också några frågor. Ja. Nu får du vrida lite på huvudet, ja. Så kanske det går bra. Ja, det har du rätt i. Det var ju alldeles tokigt. Kan ni byta plats under förhöret? Går det bra? Ja. Ja. Jag tror faktiskt att ni ska, kan advokat Stenman byta plats, för att det handlar också om vår kamerans vinkel, så att vi får med. Det är svårt härifrån att se att det blir bakom, men jag inser ju det nu. Så. Ja, hej Majdi. Jag har också några frågor till dig. Du är ju syster med Densi. Ja. Hur har er kontakt varit efter den här händelsen? Ja, jag var ju och hälsade på henne i Umeå. Där hade jag ju som ingen kontakt med honom, men jag var dit i alla fall. När hon låg på sjukhuset då? Mm. Och sen har jag ju varit i Lycksele, de blev flyttat dit och hälsat på honom. Mm. Och där låg hon ju på tre olika ställen, så där var jag ju. Eller en gång var fick jag inte komma, för det var snuvig, så att det var portförbjud. Men annars, och sen hon då kom hem, är jag ju dit varje dag. Mm, ni träffas varje dag? Mm. Kan du säga om du har märkt att den här händelsen har påverkat Densi på något sätt? Ja, oja. Men kroppsligt måste jag säga att hon har kommit igen ganska bra. Men övrigt är det ju jättejobbigt för hon. Väldigt jobbigt. Men ja, jag tycker ändå att vi har kunnat prata om allt och jag upplevde då att hon kanske, men det kan ju vara svullnader och i huvudet, för jag tycker hon hör illa. Hon hör illa? Mm. Jag tyckte. Och så sen lite svårt kanske att samla tankarna i, ja, det blir som lite kaos med alla tankar är på ett ställe samtidigt, fast de inte hör ihop egentligen. Har du märkt om det här har påverkat hennes minne någonting? Ja, det har ju gjort. Vissa saker vet hon ingenting om. Men nu, det som händer nu, det vet hon. Mm. Mm. Och det psykiska måendet, vet du om hon har uppgett att hon mått dåligt? Eller? Ja, hon mår ju, säger hon, gör så här. Jag mår väldigt illa här inne. Mm. Vet du om det har påverkat hennes sömn någonting? Nej, tack och lov inte. Hon sov bra. Hon sov bra? Ja. Mm.
Har du kunnat vara ett stöd för henne här efter händelsen? Ja, jag har försökt och hon... Tacksam för det. Mm. Har ni pratat någonting om att någon samtalskontakt eller liknande för henne, eller att hon uttryckte att hon skulle... Ja, men hon tycks inte att hon ska behöva det. Mm. Nej. Hon säger, jag har ju du. Mm. Ja, tack. Jag har inga fler frågor. Önskar särskilda företrädaren eller den ja, här frågan? Ja, tack. Mm. Går det bra? Ja. Går det bra att jag ställde? Tack. Du, jag tänkte... Du nämnde här att du visste om att Ronald åt medicin, ja, och att han hade mått dåligt en period. Kan du säga tidsmässigt ungefär? Nej, absolut länge inte. Har han... Det vet du Nej. Inte. För han har ju själv nämnt separationen ungefär som en startpunkt för måendet. Vad sa du? Förlåt. Separationen mellan... Ja, honom. Ja. Jo, men det har han ju mått illa av. Det vet jag ju. Men med medicinering och sånt där, det vet jag inte när. Nej. Nej. Vet du om han utöver medicineringen har fått hjälp med måendet? Nej. Vård eller samtal? Ja, han har ju varit i vård. Har han ju varit. Yeah. Men annars vet jag ju inte. Okay. Vet du när i tid ungefär det har varit? Inte exakt behöver vi inte veta, men är det här senaste året eller är det... Ja, men har ju varit... Nej, det törs jag inte svara på, för jag kan inte säga det. Okay. Jag vet det har varit, men jag kan inte säga tidpunkten. Okay. Nej. Vet du om det är vid ett eller flera tillfällen? Två tror jag. Ja. Just. Då har jag inga ytterligare frågor. Tack. Något av de andra målsägande beträderna som vill ställa någon fråga? Inte jag, tack. Önskar försvararen ställa frågor? Nej, tack. Nej. Då är förhöret avslutat. Vi får tacka för din medverkan.